Västerås mot Villa. Tungviksmötet. Västerås i ljusa tröjor och Villa i sina mörka blå. Johansson släpper till Jonsson. Ja, här blir det läge för Spångberg och vi har 1-0 i match. Lite i ingenmansland i utkanten av straffområdet. Och Spångberg, det är bara spelat 17 minuter. Här kommer hörnan för Västerås. Går långt och den går i mål. Och det är 2. Landström får tag i bollen. In centralt. Och sen mål för Västerås. Jesper Tillfors som inte riktigt uppfattar den här situationen. Det är mycket trafik framför honom. Och Jesper Jonsson. Björling. Och mål! Och det är Petter Björling som spräcker nollan för Villa. En av de kanske mest oväntade mål. Då blir det intressant att se vad det här tar vägen nu. Det märktes väl här, jag tänkte precis säga det, att Villa har börjat köra lite mer. Och det här målet kanske resultatet utav. Då släpper han den bollen till Karlsson och så är Edlund på språng igen. Karlsson in i straffområdet och det är mål! Och Villa har tryckt gaspedalen i botten. Det är en lite bättre. Ja, nu tror jag att vi kommer att få se lite rock'n'roll här i slutet av matchen. Här kommer vänsterhörnan för Villa. Edlund redan på förhand och den blev ju inte mindre intressant av att Västerås tog ledningen med 3-0. Och nu alltså Villa uppe jämsides 3-3. Initiativet även målmässigt. Johansson skjuter och det är mål! Daniel Lundgren med 3 baklängesmålen. Det är 3-mot-3-läge. Landström. Han får inte iväg något skott den här gången heller. Och så bollen ändå mål! Är det Martin Landström som gör? Fortfarande ungefär 5 minuter. Ja, jag tror att det är Landström som gör det här målet. Att den studsar via en Villa-spelare och in en överraskande förmåga. Sandviken gjorde en bra insats också. Ska man inte glömma bort. Här kommer nästa läge för Västerås. Och det kommer de här på kort tid. Då kommer Västerås med största sannolikhet att plocka. Kommer ut flott och domaren blåser och pipar. Västerås besegrar Villa med 6-3. Och det är glada hemmaspelare.